heter du? Marit Brekke. Hamar i Norge. Hur går det för dig då? Det går dårlig. Jeg bommet veldig på toeren her og var helt over på nesten til treeren. Så er det en veldig svår bane, eller? Nei, men den fant jeg ikke. Ellers har det gått greit. Hva heter du? Jeg heter Sten. Hva kommer du fra, Sten? Jeg kommer fra Stockholm. Jeg har sprungit bort mig. Vart har du sprungit fel? Har du missat någon? Jag har missat många. Alla har sprungit förbi mig. Nej, men jag letar efter en kontroll här. Den ska vara här någonstans. Och nu tror jag vet var den är. Skönt. Mm, men tack vare bäcken här. Bäckar är bra. Så jag ska ta den nu, tror jag. Det tar sin tid, men jag tar den. Mm. Vad bra. Tack. Sen tar jag Simla bra. Vad då? Jag är lite rädd för åskan, för det åskar lite. Usch då. Men har du några planer på att göra något kul ikväll då? Ska du vara med på någon av kvällsaktiviteterna? Ja. Jag ska spela brännboll. Åh, vad kul. Vilka ska du spela med? Min klubb. Och det är? OK Ravinen. Okej, tack.